Hej bloggen! Idag har vi testat på vad som otrevligt affär. Det har varit lite spännande. Ja, vad må jag säga. Ja, lite roligt sådär. Lite extra fin tid på jobbet. Ja. Roligare än att jobba. Ja. Ja. Definitivt. Men vem vi var otrogen mot har vi inte riktigt listat ut. Nej. Det är nog bland skönheterna på kontoret. Ja. Som jag är på idag. Så det blev lite mer skolk kan man kalla det. Mm. Men det bästa är om man försöker så mycket man kan. Du måste börja rulla iväg. Upsi Bella Mia. Oj. Hej då bloggen!